Inte glömma att den här boken, den handlar om en sak som är det main story. Finansinspektionen hade fel i sitt beslut. Det är det faktiskt grundläggande. Alla andra ting som har hänt är som konsekvens av det. Carolina Neurats framträdande, det är en konsekvens av detta. Hon har funnit sin egen agenda i det och henne all är i det. Sven Hagströmer, han greps av panik, avvecklade portföljen. Det kostade 1,2 miljarder kronor för dessa stackars aktieägarna. Och det kom som en panik på grund av att han var rädd för Finansinspektionen. Alla händelser efter detta kommer som konsekvens av ett inkompetent beslut fattat av en inkompetent styrelse i Finansinspektionen. Punkt slut.